vet, det här är en parodi på Slirre och Slarre, eller vad de heter. De där Slisko och Slarre på YouTube. Du vet de där två. Tyvärr, han är släkt med mig. Men ja, du vet vem jag menar. Vänta, nu börjar vi. Parodi på de två. Tagning 51. Jag tror det var 51. Ja! Vänta. Nu kommer jag, nu kommer jag. Hej, jag såg inte er faktiskt. Välkommen till Sludde och Slaffe. Jag tänkte berätta om cigarett. Vi var på Ambassadör och vi hade jättekul där. Vänta. Ska du prata om Ambassadör eller cigaretter? Alltså jag fattar inte. Vad har cigaretter med Ambassadör att göra? Mm. Just det. Cigaretten är från egentligen ursprungligen från Kuba. Men transporteras till Brasilien. Och här står vi i och röker cigaretter. Vänta, vad heter gatan? Och storget. Menar du allvar? Allvar, i Sverige. Okej, okay. Det kanske inte är roligt, men det är sant. Ursäkta, får jag låna tändare? Åh ja. Oh, nej! Nej, men det är för fan Slarre! Tjena, grabbar. Har det kul ikväll, eller? Nej, ja, du Raffe. Vi pratar om cigaretter. Slaffe. Men vi var på Ambassadör. Vänta, Slaffe. Ja. Finns det någon sån här copyright på YouTube eller någonting? Ja, det finns det. Okej. Okay, exakt. Det är inte roligt, men det är intressant! Nej! Det kan man säga, nu! Det är intressant, nej. Ja, jag håller med. Ni bajtar den där från oss! Nej. Intressant, Originalet, originalet är här, det är intressant! Ge mig den där! Ja, originalet! Jävla horor! Ja, tjena! Fitt jävla, jag slänger den där. Ska vara musik dum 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 dum. Fan, ni är grymma. Nu filmar jag. Ja, filmar du. Exakt, det är inte roligt, men det är fan sant. Intressant.